och dräkten liksom dalmålningarna här vi nu sitter ibland dalmålningarna, det är det som vi alltid har utställt. Därför att det är ju någonting som Leksand är särskilt känt för. Och där vi har ett fint material i våra samlingar. Och det är sånt som vi tycker att det är viktigt att vi får ut kunskap om. Här i den här delen av utställningen så visar vi det som är 1800-talet. Och ute i den andra delen så visar vi 1900-talet och de förändringar som har skett under 1900-talet. Det som är viktigt att påpeka är det att det är ingen dräkt i Sverige som har levat till vardags så länge som Leksandsdräkten har gjort. Och vi kallar ju också utställningen till vardags, till dans och till fest, Leksandsdräkten förr och nu. Och det var alltså, man hade helt enkelt inte några andra kläder. Man hade det i alla situationer. Och vi byter för friluftsliv eller när vi ska gå bort och sådär. Men där hade man de finaste plaggen, det hade man till kyrkan och till livets högtider. Och så när det var lite nött och vissa plagg var också sådana som bara hörde ihop med det som var, som vi kallar till dans. Det som hör ihop med kanske söndag eftermiddag, ibland så kallas det för söndags eftermiddagsdräkt när man var lite lös och ledig. Man arbetade ju alla dagar i veckan fram till lördag klockan 6 vid helgsmål. Det var då som helgen inträdde och man kopplade av, så att kanske på lördag kväll så klädde man sig lite finare för att gå på en dans, eller på söndag eftermiddag så träffade man grannar i byn eller någonting sånt. Då hade man också särskilt klädsel, och sen är det då vardagsklädseln. Och vardagsklädseln under 1800-talet, den finns utställd i vår permanenta utställning, därför att vi har velat visa och försöka förklara att dräkten, alltså att man, just det här som jag sa, att man inte hade någonting annat, utan att just till vardags så hade man då särskilda plagg som vi inte ser idag. Och det som vi inte ser idag, det är alla de skinnplagg som hörde till vardagsdräkten. Både till vinter och till sommar. Det kunde vara att man har en kjol eller en skinntröja och så blir det nött och ullen, det var ullen inåt på kjolen eller på tröjan eller på karlarnas långa rockar. Och så blev det nött och så till sist så skrapade man bort de sista resterna av ullen och spandeln. Och då hade man ett tunt, lätt, smidigt skinnplagg som man kunde ha vår och höst och även på sommaren ute när man gjorde sådana sysslor som var ganska smutsiga eller i lagården eller så. Så att det kunde vara så att ett plagg kanske började med att vara ett plagg i kyrkan och så blev det så småningom söndag eftermiddag och sen så kunde det bli ett vardagsplagg. Så att de fick olika, användes i olika situationer allt eftersom hur slitna som flaggen var. Idag har jag, och som sagt, vi har olika kläder för olika tillfällen. Och det, Leksandsdräkten, de första avbildningarna på Leksandsdräkten, det finns några sent 1700-tal, men de är inte så exakta, så att det är liksom lite flytande, man har svårt att bedöma dem. Men 1827 så kom det en bok som heter Ett år i Sverige, och den finns utställd i en monter här ute. Och där så visas det dräkter ifrån olika landskap, och ifrån Dalarna så finns det exempel på Leksand, Rättvik, Mora, tror jag att det är där. Och sen har ni Järvsö, och så finns det samedräkter, och så Österåker och Vingåker. Det var alltså några områden i Sverige vid 1800-talets början där man fortfarande hade det som kallas då för traditionell dräkt. Och det är de dräkterna som ständigt liksom återkom också i olika typer av avbildningar. Vi har alldeles som introduktion till utställningen så har vi en plansch från 1872 som visar folkdräkter från olika områden i Sverige, och det är ungefär de samma som också finns i den här boken från 1827. Och en del av er kommer att känna igen de bilderna ifrån den boken, för
de har spritts som litografier och har ramats in och finns i många Leksands hem för att man har slaktat de här böckerna och bara använt bilderna och ramat in dem. Hur som helst, vid 1800-talets mitt så var det många konstnärer som kom hit och som avbildade dräkten. Vid den tiden så var just det här att måla folklivet, det var det som alla skulle göra, och centrum för den här konstskolan fanns i Düsseldorf. 1849 så gjorde H.C. Andersen en resa i Sverige, och han var här i Leksand och tillbringade midsommaren här. Och han skrev också en bok som heter En resa i Sverige, där han berättar om sitt besök i kyrkan, han berättar om midsommaraftonen och folklivet i Leksand och hur vackert det var. Han berättar om hur han upplevde gudstjänsten som väldigt stimmig och stökig och orolig, och han fann lugn och ro ute på kyrkvallen, ute på kyrkogården, där kvinnorna satt i sina dräkter och ammade sina barn, och det beskriver han mycket fint i sitt kapitel om Leksand. Han uppmanade sedan sin vän, konstnären Wilhelm Marstrand, att resa till Leksand och måla det här folklivet. Och det blev den första stora folklivsskildringen ifrån Dalarna överhuvudtaget. Den finns på Konstmuseet i Köpenhamn, men vi har alltså en kopia. Och där kan man se det mycket rika folklivet, och man ser hur människorna, hur kvinnorna framförallt, är klädda på olika sätt och har olika förkläden. Och det var alltså så att när man kom på kyrkvallen en söndag förr i tiden, så kunde man ha en väldig massa olika variationer. Kanske somliga var där och var bröllopsfolk, för då förrättades vigslarna i samband med gudstjänsten. Andra kanske skulle döpa ett barn, andra hade personlig sorg. Och så därför så blev det så färggrant och så väldigt många variationer. Och det dömer vi liksom idag. Vi har inte den kunskapen om det här på samma sätt. Det var alltså en mycket skiftande bild som man kunde se ute på vallen. Och Leksandsdräkten är ju särskilt känd också för alla de här variationerna. Och det är framförallt förkläderna som man ser, där man ser just de här rika variationerna. Men det är inte bara det, utan att till ett visst förkläde så hör också ett särskilt snörliv, en särskild överdel, ett särskilt halskläde och så. Men det blir för komplicerat kanske att gå in på det här. Det var alltså då en blomstringstid vid 1800-talets mitt, och det ser ni exempel på här, det som vi har valt att kalla för dräktens guldålder vid 1800-talets mitt. Och det som, jag först kanske jag ska säga någonting om de här dockorna som står här, som också är klädda på 1800-talsvis. Det fanns en man här i Leksand som heter Jonas Mats Persson. Han kom till Stockholmsutställningen 1897 och besökte Nordiska, inte, det heter inte Nordiska museet då, men han besökte ändå Skansen och det etnografiska museet i Stockholm. Och han såg att Hazelius på Skansen hade dockor, staffagefigurer som stod utanför gårdarna, och även att på museet fanns det såna här dockor med vaxansikten. Och han kom hem och fick idén att skapa Leksands eget Skansen, det som han sen kallade för Leksands etnografiska museum, en hembygdsgård som började här uppe i byn Källberget och nu finns här uppe vid hembygdsgårdarna vid kyrkan. Och han tyckte också att han skulle ha såna här figurer som fanns på Skansen, så han gick till sin granne i byn Jobbspär och bad att han skulle tälja de här ansiktena till figurerna så att han kunde ha dräktdockor i sin utställning. Så här har ni en man och hans hustru. Hon har alltså den vita huvudbonaden som är för gift kvinna, och så är det deras lilla pojke. För vid den här tiden och ända in på 1900-talet så var också pojkarna klädda i kolt, i gul kolt. Men den är skuren på ett annat sätt,
Och pojken har en hätta som också den är skuren på ett annat sätt än flickornas hättor. Och så ligger det här ett litet linde barn i den här kassen som vi kallar för dopkass, som man hade då när barnet skulle föras till dopet. Och hon har det här vanliga röd- och vitrandiga förklädet som man har under stora delar av kyrkåret, men som man också har på söndag eftermiddag. Så det här är ett väldigt vanligt förklä. Och vid 1800-talets mitt så var det väldigt mycket blått i de här förkläna, och det var det enda randiga förklädet med ränder på längden som man hade. Och än idag så kallas det här, hur röda de än är, så kallas de för blårandig majd eller blårandigt förklä. För det gamla färgställningen, den fanns tidigare, och det har liksom levat kvar i ordet. Och här ute på långa vägen så har vi hängt upp svart- och vitrandiga och röd- och vitrandiga förkläden i mängd. Och det är alltså de vanligaste förkläderna som tilldräkten. Och de svart- och vitrandiga är mycket yngre än de röd- och vitrandiga. De kom under sent 1800-tal och kan vara förknippade med frikyrkorörelsen, som förordade enkelhet i dräktskicket. Men det som vi också vill visa med alla de här förklädena där ute, och som vi också vill visa med alla kjolsäckarna som sitter där till exempel, det är det att det har aldrig varit fråga om någon uniform. Det har aldrig handlat om att man väver en millimeter hit eller en millimeter dit, som det ofta är i folkdräkter idag, och man blir så låst när man ska använda en dräkt. Så eftersom dräkten här har levat så länge, så har vi också den kunskapen och den synen på dräkten. Man såg praktiskt på det. Inte sydde man sina linneplagg för hand när man fick en fin, ny, dyrbar symaskin, när det gick så mycket fortare. Idag kanske man går dräktkurs och ska allting sys på hand för hand, men det, så har det liksom aldrig varit. Och fanns det inte ett tyg så tog man ett annat. Och när man satt i sin vävstol och vävde, så sa kvinnorna ofta att de diktade. Därför att det var ju så här att somliga var duktigare än andra att göra någonting. Och somliga hade mera konstnärlig blick. Och andra var tekniskt kunnigare. Och ibland fanns det bra med material, ibland fanns det inte. Och därför så blir det ju det här så oerhört rikt. Så där kan ni bara titta på de här väskorna, kjolsäckarna som man hade till högtid och till fin. Och se på alla de här, det är variationer på ett tema, och det handlar om tycke och smak och kvinnornas skicklighet. Och i den montern så sitter det också röda band som har broderier, som var band som man dekorerade, hade på stora högtidsdagar. Och så är det svarta sidan man med broderier som var brudgumsbindlar. Det var gåvor ifrån den blivande bruden till brudgummen, och som brudgummen hade runt omkring sin hatt. Och jag tror vi har ett 50-tal sådana här svarta band i våra samlingar, och inte ett är det andra likt. Så att det är faktiskt, tycker jag, väldigt viktigt att man kommer ihåg att när det är ett levande dräktskick, så då hittar man olika lösningar, och det blir så här rikt och fyllt av variationer. Som jag sa, så är Leksandsdräkten känd för att vi har så många olika förkläden som vi växlar med. Och det har man haft i många andra dräkter också, men det är alltså här som det har levat väldigt länge. Och kanske hade det också försvunnit här om inte vi hade haft sådana personer som Gustav Anka-Krona vid sekelskiftet, som kom hit och såg skönheten i det här 1800-talsmaterialet och såg hur industrialismen hade påverkat dräktskicket. Man köpte brodyrer istället för att brodera. Man förenklade på olika sätt, så att han tyckte att dräkten hade förvanskats, så att man skulle liksom gå tillbaka
till det gamla. Man skulle växtfärga istället för att köpa en påse med färg och allt det här. Han var alltså en kämpe som kom hit 1901 och som också grundade Leksands hemslöjdsförening 1904. Och han samlade också ihop väldigt mycket material så tidigt. Så det är därför som vi har en sån rikedom utav, även utav det textila materialet. Han och Jones Mats som skapade Hembygdsgården var de som hopbrakte de här samlingarna som vi har kvar idag. Och sen den person som jag tror har betytt minst lika mycket, han heter Albert Alm. Och han skrev en bok som heter Dräktar med Nacka för Leksands dräkten. Och han kom hit som konvalescent till just bodarnas fäbodar och började på att intervjua kvinnorna om hur man hade använt de olika dräktdelarna. Och han var jurist och systematiker och han gjorde väldigt klara och tydliga uppställningar och han skriver så väl. Det är det intressantaste man kan läsa idag om Leksandsdräkten. Det finns alltså inte särskilt mycket publicerat så därför är det just den här Almsdräktalmanacka som ju då kanske på 30- och 40-talet när det blev ett intresse igen för dräkten med alla de här förkläderna och det, då så kunde man gå och titta i den här dräktalmanackan och få den kunskapen och få hjälp. Under 1800-talet så var det ju så att alla gick i kyrkan om man kunde. Kyrkan var centrum och det var där man deltog i gudstjänsten men det var också där man umgicks efter gudstjänsten. Så det var mycket, mycket viktigt att komma in till kyrkan här på söndagarna. Och då så hänger alltså det här med dräktens variationer ihop med kyrkoårets olika tider och med livets högtider. Och det handlar om glädje och det handlar om allvar, precis som med förklädnad där ute som antingen går i rött eller också i svart. Och här om vi börjar då med det här som har med glädje och fest att göra, så har vi allra först ett blått förkläde med ett påsytt band och så sitter också ett sånt där rött dekorativt band där. Och det här blå förklädet, det har vi på bröllop. Och det är ju livets högsta fest. Och sen har vi det på juldag, nyårsdag, påskdag, pingstdag och midsommardag. Midsommardagen är inte någon sån stor kyrklig högtid. Men antagligen så är det så att eftersom kyrkan är ägnad åt Petrus och Paulus. Och Petrus och Paulus idag var den 29 juni. Och ni vet att man klarar sig inte på de små jordbruken här utan man gav sig iväg och var gästarbetare för att tjäna lite grann extra. Och då kom man hem till midsommar, man kom hem till Petri och Pauli dag och under katolsk tid så höll man då en stor kyrkmässa. Och det var marknad här i Leksand en bra bit in på 1800-talet just omkring Petri och Pauli dag och omkring midsommar. Och då är det antagligen så att det är därför att det är inte för att en stor kyrklig högtid utan att det är mera för att det är Petri och Pauli dag och midsommar och har en sån gammal tradition att vi därför klär oss så där extra fint på midsommardagen. Och till det blå förklädet hör det alltid för en grön kjol. Det är inte tänkt den mörkblå färgen mot en svart kjol utan det är mycket mer effektfullt mot en grön kjol. Och sen kommer det röda förklädet som inte används vid någon av livets högtider utan bara används på annandag jul, trettondagen, annandag påsk och annandag pingst. Så det är fyra gånger på året som man har det röda förklädet. Och går man inte i kyrkan så har man inte bruk för det. De här förklädena ser ni särskilt det röda och det blå att det glänser. Det har en särskild glans som kallas för rasktyg. Och det är ett ylletyg som är behandlat på ett särskilt sätt så att om man får en enda vattendroppe på det så blir det en fläck och man kan aldrig tvätta de här förkläderna för då blir de helt matta och hela glansen är förlorad. Så man var så rädd om de här förkläderna och man också då för att skydda dem så vek man upp dem så här och då är också undersidan det kantat med ett, så det är inte att vi har vänt dem fel utan på avviksidan så är det en kant utav ett vackert bomullstyg.
Och man tog också, man bytte och tog på sig det här innan man gick i kyrkan och hade kanske med sig för att byta, för att om man rodde kyrkbåt till exempel, så där hade man inga rastfärgen, tror jag, i kyrkbåten där det kunde stänka vatten och så, utan att då var det ett sånt här förkläde som gällde, och så bytte man i så fall när man gick in i kyrkan. Det har man berättat om hur det gick till. Och sen kommer vi till det gröna. Och det gröna, det har vi på söndagarna efter jul, påsk, pingst. Och det har vi också på en hel rad andra söndagar, senast i söndag som var Kristi förklaringsdag. Och så nästa gång tror jag är Mikaelidag när vi ska ha det. Och allhelgonadag när det är grönt. Och så har vi det på dop. Så det hänger ihop med en av livets högtider. Och det kan man se än idag vid dop att Leksandsborna kommer och har det här gröna. Och sen är det det gula som också är ett raskförkläde. Som det är det som har den lägsta rangen. Och som vi använder alltså på första advent och Marie bebådelsedag och på tacksägelsedagen. Så det är tre gånger om år. Och då är det så att första advent infaller under advent, det kallas här för julfasta, motsvarande påskfastan. Och det är ju då en förberedelsetid inför den stora högtiden som går i allvarets tecken. Och när första advent är särskilt högtidlig och Marie bebådelsedag bryter påskfastan, och då har man haft och har det här gula raskförklädet. Dessutom så använder konfirmanderna det gula raskförklädet vid sin första nattvardsgång. Och det är så än idag, och det är alltså en obruten tradition att konfirmanderna har sin leksandsdräkt. Pojkarna först på senare år, men flickorna, där kan man se utav fotografier och så att så har det varit långt. Ja, det är alltså en obruten tradition. De här materialen, rasktygen, till det som har med fest att göra, så är det köpta material. Alltså den väst eller livstycke som vi har är utav rött siden med silkebroderi. Halsklädet som vi har är utav bomull, ett köpt material med silkebroderi. Där har ni de svartstickan som ligger i den montern. Och i den montern så ligger det svartstick halskläden. Det äldsta är från 1815 och det yngsta från 1881. Det är sex stycken som kommer ifrån en och samma gård, en och samma släkt. Och kvinnorna har använt det här då under hela 1800-talet, allt eftersom. Och just de här utsökta broderierna, om det nu var halskläden eller såna här band, det gjorde man ofta, det gjorde fäbodkullorna ofta när man var ute i skogen och vallade djuren och stannade en stund mitt på dagen. Då hade man gott ljus så att man kunde göra de här väldigt avancerade broderierna. För övrigt så stickade man hela tiden när man gick och vallade korna. Men det som är viktigt att minnas, det är också alltså att till festdräkten, till det som har med glädje att göra, så hör de köpta materialen. Man hade oerhört smått om kontanter. Så därför så var det så att det som man köpte för de kontanter man hade, det värdesatte man mycket mera än det man kunde tillverka hemma på sin egen gård. Och på gården så hade man lin och man hade ull. Så linnetyger, hur utsökta de än var, värdesattes inte alls då på samma sätt som ett köpt bomullstyg som kunde vara industriproducerat eller ett sidentyg. Så det här speglar ju också samhällets förändring. Och så till vänster där så har ni det som har med allvar att göra och sorg. Och där så har ni då ett helt gult ylleförkläde. Så till det här allvaret så hör de här materialen som också är de egna materialen, det är ull. Så det är ett gult förkläde som är helhylle, som inte att förväxla med det gula raskförklädet. Och det här gula ylleförklädet, det ser man mycket sällan. Det är när man har personlig sorg och går i kyrkan på en stor högtidsdag när de andra har ett raskförkläde, då kan man ha ett helgult ylleförkläde.
Annars så har man under söndagarna under advent, andra till fjärde advent och under fastetiden före påsk och några andra söndagar, domsöndag till exempel, så har man det här gula ylleförklädet med de svarta tvärränderna. Och det hör också ihop med begravning. Så att, till begravning och till den personliga sorgen så hör ett vitt dok som man som ett fyrkantigt stycke som man knyter runt omkring huvudet, som är tecknet alltså på den personliga sorgen. Så att man skiljer hela tiden på allvaret och glädjen. Och man det är inte så svårt egentligen, om man kan några av de här grundreglerna så förstår man sammanhanget, så är det inte så krångligt ändå. Och sen ibland säger jag, varför kan ni inte förenkla? Vad ska ni ha alla de här förklädena till? Och då säger jag så här, att du har inget besvär med alla de här förklädena så länge du inte går i kyrkan. Så det är ändå så få som tyvärr alltså använder det röda. Alltså det blå är ju det vanligaste, för det vill man ha kanske sin dräkt när man går på bröllop. Och det är ju många som gifter sig i dräkten och har då det blå förklädet, och det gula används vid konfirmationen och sådär. Men annars så är det ju väldigt lite som man ser det idag. Så är det alltså konfirmanderna, och det är också då kyrkokören och kyrkvärdarna, och sen är det ju spelmanslaget och folklandslaget som har dräkten, men de har ju aldrig de här varianterna, utan då är det mer av det här som man kan ha vid alla möjliga olika tillfällen, det som man då har så att säga till dans. Ja, ska vi ta och flytta oss ut? Jag bara fråga en sak. Konfirmanderna har också ett vitt dok. Och det vita doket är inte utav samma material, det är utav bomullstyg. Och det som hör till sorg, det är utav hemvävt linnetyg. Så att där finns, men det kan du inte se på avstånd, men det vet vi att det är så. Och det är alltså just därför att de har den gula rasken, de har bomullen, för dem är det en fest. Och förr var det ju också så att om man skulle delta i nattvardsgången, så gick man in i sakristian och anmälde sitt deltagande, och man kunde i kyrkan se vilka som hade för avsikt att delta i nattvarden. De hade slängklädet på sig, men då var det alltså det här utan linne. Så det var också en dräkt för nattvard. Men det är alltså skuret på likadant sätt? Ja, de är skuret på likadant sätt, men olika material. Och här i hörnet så har ni lite grann skisser från 1872 som en farbror till Gustav Ankarkrona, han heter Henrik Ankarkrona, har gjort de där skisserna. De tillhör Sonmuseet. Men det är också den här 1800-talets målare som kom hit och målade då det här folklivet. Och sen kan ni ju titta i draktutställningen, det där som är det permanenta, det som ju är Leksandsdrakten är särskilt känd för. Det är svartsticket, och det är också de här svartvita banden. Och det är ju fantastiskt egentligen. När man gjorde utgrävningar i Leksands kyrka 1970 så hittade man, det var gravar under golvet i vapenhuset. Och människor var jordfästa där. Och då var det en kvinna som hade sin mantel bevarad, en yllemantel som var bandkantad. Och när man analyserade det där bandet så har det precis samma mönsterformer som vi fortfarande använder i våra band, särskilt i de svartvita, som alltså har levat i kvinnornas tradition här i 800 år. Så de har en väldigt lång historia. Och det finns en författare som, en forskare som skrev om dräkt och som var en stor auktoritet, och hon skrev att det finaste som finns utav svensk textilkonst, folklig textilkonst, det är dukagångsdrättarna från Skåne, banden och svartsticket ifrån Leksand. Så det är vi naturligtvis väldigt stolta över och glada åt. Och det kan ni se mer av inne i den här
andra permanenta utställningar. Men jag tror att vi flyttar oss dit ut nu, så ska jag berätta om vad vi har där. Alldeles först när man kommer ner för trappen så står det Europa, Transylvanien. Och där kan man ju kanske undra över om man har kommit rätt. Men det är så här att där sitter en sån här överdel som har ett broderi i rött. Och så en mansskjorta som också har ett broderi i rött. Och så är det en svart överdel och en svart mansskjorta med broderier på samma sätt. Och de där broderierna, de är ganska exakt som våra svartstickbroderier och de här gamla mönstren som jag talade om. Och vi har velat lyfta fram det här därför att jag tycker att det är viktigt för oss att förstå att det inte bara här som det har funnits ett levande dräktskikt, utan att det faktiskt finns levande dräktskikt med samma slags, det är samma slags system, samma slags tankegångar bakom hur man använder dräkten i många andra länder, och framförallt är det levande i Östeuropa. Och det här materialet har vi fått nerifrån en by där vi har ett hjälpprojekt och där människorna fortfarande använder sina dräkter. Och då bad jag att få så att säga en röd överdel och en svart överdel. Och då, så det var inga svårigheter att få den där röda. Men så sa de att, vet du, inte vet jag hur vi ska kunna få fram en svart. Därför att den använder ju våra kvinnor i kistan. Så de frågade runt och det gick inte. Och sen så kom hon med den svarta som sitter där. Och så sa hon att den här får ni bara låna. För den ska Eva ha när hon är död, så den får ni inte behålla i Leksand, utan att den ska gå tillbaka när utställningen är slut. Och det är ju om något ett tecken på att de har ett levande dräktskick och att det finns så många likheter emellan dräkter i Sverige, Norge, ute i Europa, och att vi behöver lära oss en del om det här. Också för att förstå vårt eget och förstå rikedomen hos i andras kulturer. Så det är lite grann med tanke på det som vi har den där delen. Och då kan jag också påminna om att vi kommer att ha den 11 och 12 september en liten konferens med föreläsningar. Det handlar om folkdräkt i ett europeiskt perspektiv. Där vi, och det finns ett program som ligger här nere som ni kan ta om det är några som är intresserade. Och så ska jag också berätta att kvällen den 11 september kommer vi göra om det här programmet som flera av er såg. Vi gjorde det i höstas, som heter Kyrklig skrud, folklig dräkt och koral. Tillsammans med, där vi får se på våra kyrkliga textilier, vi får se dräktens olika variationer under kyrkoåret och vi får lyssna till folkliga koraler. Och det var mycket uppskattat det programmet, så jag vill bara passa på att påminna om det. Här i den här delen av utställningen så har vi då några dockor och den längst bort så står det med ryggen emot oss är en kvinna i en svart och vit rutig blus och hon har ett vanligt bomullsförhälle på sig. Och så där så kunde man se kvinnor här i Leksand i 1980-talet. Jag minns, jag vet inte om det var 1982 eller så, jag åkte en bil här i en by och så såg jag en kvinna och hon var ute i sin kärringhatt och blus och kjol och ett förkläde och klippte gräset med motorgräsklippan. Ja. Så jag tyckte att det var väldigt synd att jag inte hade en kamera så jag kunde dokumentera det, för det var för mig en upplevelse. Och likaså kan jag säga att här i utställningen så har vi en virkad kärringhatt. Alltså den gifta kvinnans huvudbonad, den övergav man aldrig. Och då var det, jag var på Tibble ålderdomshem och tittade hur många som satt i dagrummet som hade den här, hade dräkten. Och det satt några kvinnor där och så sa ett biträde till mig, kom ska du få se, här är någon som har löst det här väldigt praktiskt. Hon hade svårt att lyfta armarna och sätta på sig hatten och därför hade hon virkat en hatt som såg på håll såg precis ut som en vanlig utav tyg. För då kunde hon ta på sig den som en vanlig mössa, hon behövde ingen hjälp utav biträdena.
Och när vi gjorde utställningen här 1985 så for jag ut till hennes dotter och sa, har du någon sån där virkad kärring haft kvar efter mor? Och då sa hon, ja jag ska titta vad jag har, men den bästa skickar jag med. Så det var också för henne alldeles naturligt, precis som för kvinnorna i Transylvanien, att man skulle jordfästas i dräkten. Och det förekommer ju fortfarande med de människor som tillhör den generationen som var födda i början på 1900-talet, 1910 och så. Sen har vi ett brudpar från 1922, och det är de kläder som det brudparet hade då. Och då var männen klädda i sina svarta kostymer. För idag så har vi de här blå tröjorna. Här sitter en som jag har svårt att se, men karlarnas dräkt är ju särskilt känd för de här rockarna med broderier på axlarna. Och de användes under hela 1800-talet, men i slutet av 1800-talet så försvann de helt och användes inte förrän på 1930-talet när de kom på modet igen. Så de var helt bortlagda. Och då hade brudgummarna svarta kostymer, men några vita klänningar förekom överhuvudtaget inte annat än hos de som var brudar och som bodde här i norret och i centrala Leksand och kanske tillhör. I varje fall alla bondkvinnor ute i byarna gifte sig i sin Leksandsdräkt och så ut på det där sättet. Så det är också intressant att vi idag tror att de här blåtröjorna de har varit i bruk hela tiden, men så har det inte varit. Utan istället så finns det ett folkdansande par där han har en slags jacka med lång ärm som var modern på 20- och 30-talet och som de hade istället för de här långa rockarna med broderier. Hon, den här kvinnan i rödhätta, det är alltså en ogift kvinna som har rödhätta och så har en svart blus. Och där står det att hon är på väg till kapellet. Och det var så att frikyrkorörelsen under 1800-talets slut betydde oerhört mycket för dräktens, alltså att dräkten förenklades. Därför att om man tillhörde, i Leksand här fanns baptister och missionsförbundare, då så, särskilt baptisterna, då skulle man, helst skulle man inte ha dräkten alls. Hade man dräkten så skulle man under inga omständigheter ha ett flärdfullt rastförbund. Utan det skulle vara enkelt och utan flärd. Och därför så, hon har en röd yllehätta som man bara hade hemma till vardags, aldrig någonsin i kyrkan. Och det är många som har berättat om, jag vet att min mor berättade till exempel att när hon var liten och satt i köksfönstret så kunde hon se vilka som skulle gå till kapellet och vilka som skulle gå till kyrkan. För de ogifta som gick till kyrkan, de hade roshättor eller blommiga hättor, och de som var ogifta och gick till kapellet, de hade en sån där rödhätta. Så att det där gjorde mycket för att dräkten, alltså bland många, försvann. Och framförallt då att den förenklades. Så här, och sen här har vi visat här 1900-talet, här är förklädnaden jag tar dem förut. Och sen kan ni se i montrarna här, sekelskiftet med alla de här brodyrerna och spetsarna som kommer. Ni har alla blusar som var moderna, man kombinerade med Leksandskjol och förkläde och blusar av olika slag. Man kunde köpa dem på postorder ifrån Åhléns till Ingsjön eller åka till Ingsjön och handla. Och sen har ni 30- och 40-talet. 30-talet var också en sån här renässansperiod, men man kan se också på materialen, tygerna som var moderna vid den tiden, man köpte så att säga det som fanns att få. Och hur man då började på att lägga av åtminstone de unga kvinnorna och ha de här hattarna och hätterna och ställde de timparna, de här spetsiga huvudbonaderna moderna på 20- och 30-talet. Och på 40-talet så var man väldigt mycket barhuvad och så. Sen ser vi lite bilder på kvinnor i olika sammanhang från 60-, 70-, 80-tal i sina dräkter. Och sen här har ni någonting lite grann om hemslöjden och vilka som använder dräkten idag har jag redan nämnt någonting om. Och det här, hur det här har gått i vågor, man beroende på tillgång på material och intresse och mode och kjollängderna har gått upp och de har gått ner. Och det är också alltihopa det här tecken på att dräkten har levat. Ett litet exempel som jag vill påpeka har ju varit ofta det att enskilda personer har betytt kanske för att någonting har kommit tillbaka.
Och då har vi den gula luvan som är ett ytterplagg som var helt bortlagt också där under 1800-talet. Och sen Ankarkrona måtte ha varit förtjust i gul luvan, för han, om det var han som gav eller hur det kom sig att kronprinsessan Margareta skaffade och fick en sån här gul luva. Och hon måtte ha blivit så förälskad i den, för i Bernadotte-biblioteket finns det massor av bilder med kronprinsessan i sin gula luva. Och här har vi en bild där hon är med hovdamen och lägger pussel i montern där. Och där de har stora hattar som var moderiktiga och hon har sin enkla leksandsluva. Och då, i och med att hon använde det, så kunde ju också leksandskvinnorna börja påbruka de där gula luvorna igen, var klart. Och sen har ni lite grann av de här muslinerna, det är alltså det här gummande, tunna illetyget som var ett mode i borgerliga kretsar ute i Europa vid 1800-talets mitt och sånt som man köpte av gårdfarihandlare eller på marknader eller så, och som man just hade till söndags eftermiddagsbruk. Och upp till så är de här hättorna, blommiga hättorna för ogifta kvinnor, och även där då så kan man ju se hur rikt varierat som det kunde vara. Så det tycker jag faktiskt är lite grann tanken med att hoppa här och visa variationsrikedomen och även variationerna över tid. Och nu har vi det så många obesvarade frågor som vi har. Vi hoppas att det här ska bli liksom en start för vidare forskning och undersökningar, och att det ska kunna inspirera till dräktens användning även i fortsättningen. Innan jag släpper er så ska jag också vilja göra lite reklam för en bok som vi just har gett ut i nytryck som kom 1911, som handlar om en flicka som heter Blomkarin. Och den är så riktig och beskriver hur lilla Blomkarin, hur hon använder sin dräkt olika tider under året och hur det växlar ifrån skinnkjolen till gulkjolen och till svartkjolen, och här är hon på väg till majstångsresningen och sådär. Det är en söt liten barnbok som vi tycker, som finns också med en engelsk översättning som vi har här i vår försäljning om ni vill ha något in eller en present. Och som sagt, ta gärna de här foldrarna och välkomna tillbaka på den här lilla konferensen som vi ska ha den 11 och 12 september. Har ni frågor så får ni fråga mig gärna, och jag finns här och kan försöka svara. Så tack för mig.